fantastisk häst. Det är han som är ledaren i stallet. Det är han som talar om för alla hästarna vad de ska göra och inte göra. Ska vi se om Clever han vågar gå ner här till de här två hemska hästarna. Då har vi haft förmånen att få ner ett stora handikappfriläge här nere.